Right. Jag har precis haft en liten skur på typ 5 minuter. Är det måndag den 22 juli 2019. Och jag tänkte ta mig ut och se om jag kan ta mig fram här mellan alla människor på beachen. Jättelugnt idag. Jag tror det här var en värmeregnskur, för det ser ut att bli väldigt fint sen. Otroligt tryckande igår och även nu. Klockan nu kanske 10:30 kanske. Sånt. Jag tänkte jag ska gå längst ner på en här, så ni får se hur ena stående liten den är. Nu är det halvt lågvatten, så att nu är hela stranden framme. Syns här också hur högt vattnet går mellan varven. Det verkar som att sommarsäsongen här, så är skillnaden mellan, här håller på att bygga om, renovera, skillnaden mellan hög- och lågvatten mycket större än när vi är här, brukar vara här i februari. Det är ganska coolt ändå, man ser precis vad det släpper från molnen. Det är very local. Här är det då två andra gäster. Det är ju så kallad lågsäsong inom citationstecken. Så att jag tror inte att de har fullt här alls, men jag ska tro att de har kanske 70% har gjort en uppskattning. När vi ser folk vid middagen och ute på stranden och vid poolen och sådär. Så att jag tror att kanske 10-15 hyddor är obebodda. Då passar de ju på att renovera, som sagt. Smart. Hallå. Ska se, här nere bodde vi senast. Här är vi gröna armén. På Kred är de röda. På Huravall är de blå. Här är de gröna damer. Ska tänka om oss. De är lite mer välklädda, om man säger så. Det är något som är ganska mäktigt här också. Det är vackert med de här väderomslagen. Även om idealiskt skulle man ju ha blankt soljämt. Men får lite olika förväntningar helt enkelt. Vattenvillor 15 stycken. Vi har en gång bott i nummer 4 där, med jättetrevliga, jättefin utsikt. Stora, stora trädäck och så. Men det är som lite nice att bo på beachen också. Särskilt om vädret är lite osäkert, mer osäkert. Så tror jag att skulle det regna en del, ska man nog känna sig kanske lite isolerad, jag vet inte. It's possible. Här är de några extra solstolar på stranden för vattenvillorna. Och här bakom har vi Tundibar, alltså solnedgångsbaren, eller vad man ska säga. Och den här tiden på året så blåser det från andra hållet, så att vi har vindstilla och kokhett här. Så, nu har jag i princip några meter från änden på ön. Och där är ankomstjätten, och precis bortanför det har vi poolen och spa och sådär. Så att det här är i princip ett. Då kanske 100 meter till där möjligen. Är det tidvis riktigt högt vatten, så kan de här nästan vara i vatten, de här längst ut. Men som sagt, sanden reser väldigt mycket runt under året. Och trots de här vågbrytarna så skiftar sanden väldigt mycket. Jag kan bara tänka mig hur mycket den skulle skifta om det inte fanns några vågbrytare. Och där borta vid Kodado, dit vi ska 2 veckor.
Och bakom där ser man Horavalli. Man ser deras vattenvillor längre bort. Och lilla champagnepaviljen som pluppar ut. Lagunen är fantastiskt fin. Mindre småfisk i år. Eller i år. Jämfört med februari i alla fall. Då hade vi otroligt mycket småfiskstim här. Så hajarna var jaga och nu är det lite mindre igen. Det härliga är nu när det är så vindstilla på den här sidan att det rev som vi tycker är på den här sidan som vi tycker är bättre. Det är så himla lätt snorkla att man bara ligger där och jäser på. Vi har hunnit se både sköldpadda och några stora hajar. Massa annat förstås. Nemo. Ja. Riktigt nice. Så håller vädret bara så ska vi ut och snorkla för lunch igen. Det brukar göra. Färgerna på revet och fiskarna på revet, alltså deras färger kommer ju fram på ett helt annat sätt när man har sånt här ljus. Oj, vad det är. Helt ny bro. Mm-hmm. Till och med paradiset behöver fiffas till lite. Sola har lämnat hängmatta kan man säga till oss som vi ska testa. Han la ut värsta Bodo Berof dansfilmen på mig och Björn. En dag på Facebook. Herregud. Kommer man alltid att få dansa Bodo Berof med den här. Här har vi björnen. Hon kommer ut ur grottan. Regnet har gett upp. Där borta har vi poolen. Här är våran hydda. Har Ahmed kommit än? Nej. Så.